En inte helt ovanlig grej är att vi har en lång sträng och vår uppgift är att hitta en del av den här strängen eller extrahera en del av den här strängen. Det jag pratar om är någonting som kallas för substring, det vill säga möjligheten att kunna ta ut en del av en sträng. Så jag tänkte det ska vi ta och kika på. Så där. Jag tar och gör mig en sträng, kallar den för S1 och den här strängen ska innehålla C kolon slash users slash krille slash desktop slash profilbild.jpg. Det där är texten som jag vill hantera. Jag kan nu fråga mig själv, vad är det för filändelse på den här filen? För att ta reda på det där så tar vi och tar reda på det helt enkelt. Filändelsen på den där, det är det jag vill ha ut. Så hur får jag ut filändelsen på det där? Ja, vi tar och börjar med att utgå ifrån strängen S1. Och jag vill nu ta ut en delsträng eller en substring ifrån den där. Substring vill veta var börjar vi och hur långt ska vi läsa? Var är starten och hur långt ska vi läsa? Ja, för att få reda på starten, alltså punkten vid punkten så att säga. För att få reda på den så utgår jag ifrån hur lång strängen är och så backar jag tre tecken tillbaka. Så jag frågar strängen, hur lång är du? String.length. Och efter det där är gjort så vill jag backa tre tecken eftersom jag tänker mig att det är tre tecken långt filnamn. Och alltså är det då tre som är min längd. Jag vill skriva ut till tre tecken. Så jag väljer ut en delsträng och delsträngen ska vara sista platsen på strängen, alltså hur lång den är. Och så backar jag tre steg och kommer dit. Och så vill jag välja ut tre tecken. Vi ser väl om det där fungerar. Jajamensan. Filändelsen är JPG på den här filen. Jag tänkte vi skulle ta och göra något lite krångligare för ni börjar känna er så bekanta med det här. Jag vill extrahera ut användarnamnet i den här. För att kunna göra det så kommer vi att behöva använda en del saker som vi har lärt oss sedan tidigare med stränghantering. Användarnamnet här är Krille och det är den där texten som jag vill extrahera ut. Så hur gör vi då det? Jo, vi tänker oss att vi har den här strängen S1 framför oss här. UserKrilleDesktopProfil.jpg. För att kunna extrahera ut en delsträng så måste jag alltså veta var jag ska börja och hur långt jag ska extrahera ut. Jag behöver ha reda på den där punkten. Vi kallar den för Username Start. Det jag kan se är att Username Start verkar börja efter två stycken snedsträckar, efter två stycken slashar, så verkar användarnamnet börja. Användarnamnet slutar eller username end på platsen där den tredje slashen finns eller rättare sagt på nästkommande slash. På den positionen finns sista tecknet i användarnamnet. Om jag nu vet var strängen börjar och var strängen slutar så vet jag även hur långt jag ska läsa, det vill säga ur det så kan jag få reda på username length. Så jag tänkte vi skulle ta och försöka ta reda på username start, username end och username length. Okidoki, för att lösa den där pucken så skapar vi oss en heltal som vi kallar för username start. Och hur ska vi då göra för att få reda på var någonstans strängen börjar? Ja, vi tar väl och frågar den. Vi frågar S1. Var är?
Och så letar vi efter tecknet snedstreck. Vi vet ju att det finns ett snedstreck här i början på strängen. Den där vill vi hoppa över. Så vi säger åt IndexOf att börja 3 tecken längre bort i den där. Så nu har vi hoppat in ett snäpp och fått reda på var det här tecknet finns någonstans. För att inte få med själva tecknet så lägger vi på 1 efter det där. För på det sättet så slipper vi att få med själva snedstrecket också. Nu vet vi alltså var någonstans användarnamnet börjar. Så det är väl läge att ta reda på var någonstans det slutar. Och återigen gör vi detta genom att fråga strängen. Var har du nästkommande snedstreck? Det vill säga jag letar efter en snedstreck. Och jag vill börja och leta på positionen. Jajamensan, du gissade rätt. Username start. Och så hoppar vi fram ett snäpp av samma anledning som ovan. På det sättet ska vi få reda på username start och username end. Och då borde det vara enkelt att få reda på username length. Eftersom det borde ju vara username end minus username start. Vi kan väl ta och skriva ut lite felutskrifter här så att vi vet vad vi grejer med. Start är någonting. End är någonting. En nolla. En etta. Och längden på den där tar vi och skriver ut också. Så vi skriver ut username start. Username end och username length. Vi testar och skriver ut det där så länge så vi ser om vi är inne på rätt bana eller inte. Username start på plats nummer 9. Ja, men det kan nog stämma. End på plats nummer 15. Ja, det ser rätt ut. Och längden på den 6. Ja, det ser rätt ut faktiskt. Vågar vi på att skriva ut den här delsträngen kanske? Delsträngen som innehåller själva användarnamnet borde alltså få genom att skriva till exempel username. Och det jag vill skriva ut är sålunda S1 som är min sträng. Och jag vill ta ut en substräng. Den ska starta på username start. Och längden på den ska vara username length. Gud vad spännande. Våga knappt trycka. Kors, det funkade. Vi får reda på att fideländelsen är .jpg. Att det som vi höll på med username start end och så vidare gav oss att usernamet är Krille. Observera nu att om mitt username är något annat, Krille Olsson exempelvis, så kommer vi ändå att få ut hela det där. Om mitt username är mycket, mycket kortare, CR bara, så kommer vi mycket riktigt också få ut bara CR. Om jag har ett jättelångt användarnamn, så kommer vi att få ut det här jättelånga användarnamnet. Anledningen är att vi helt enkelt hela tiden letar efter var någonstans finns slasharna i det här. Eftersom jag vet att det är slasharna som liksom avgränsar användarnamnet. Och det vi letar efter är slash nummer 2 och slash nummer 3. Det är det som ger mig det hela, så att säga. Så där har vi ett lite längre, lite krångligare och lite roligare exempel på hur vi kan extrahera ut delsträngar ur delsträngar.